Skelettet av den här personen hittades för ett antal år sedan. Och man vill veta när hon levde. Kol-14 sönderfaller med en halveringstid på 5730 så Det här beskriver ett exponentiellt avtagande så C gånger A upphöjt till X. Sen vill jag skriva om det här så att jag får hälften av startmängden. Så Jag vill ha hälften av C efter 5730 år. Och då får vi skriva 0 och så sen tiden i antalet år delat med 5730. Där. Så den här exponentialfunktionen skriver jag om som Y. Lika med ett start gånger 0,5 upphöjt till T genom 5730. Tre, när det har gått alltså 5730 år så får jag 5730 genom 5730. Och det här, det här är ju detsamma som 1. Och då får jag 0,5 upphöjt till 1. Och när det har gått två stycken sådana här halveringstider så får jag det antalet år genom 5730. Och då blir exponenten 2 och då får jag 0,5 upphöjt till 2. Alltså 0,5 gånger 0,5. Och då finns det 25 procent kvar. Så här ser min funktion ut. Och när hon hittades. När hon hittades. Så hade hon 34,8 procent av startmängden. Då. Så det betyder det vill säga. 0,348 gånger C. Så jag ersätter Y med det här. Så får jag 0,348C. Lika med C gånger 0,5. T genom 5,7,3,0. Jag dividerar med C på båda sidor. Så får jag 0,348 är lika med 0,5. T genom 5730 Och så sen så löser jag det här genom att logaritmera båda sidor. Så logaritmen av 0,348 är lika med den här exponenten som är T dividerat med 5730 0 multiplicerat med logaritmen av 0,5. Och så dividerar jag med logaritmen 0,5 på båda sidan, Så får jag det här sambandet logaritmen av 0,348 genom logaritmen av 0,5. Som är lika med t delat med 5730. Och så multiplicerar med 5730 på båda sidorna. 5730 gånger logaritmen av 0,348. 4, 8, genom logaritmen av 0,5 Och det här är lika med T så då kan sätta t, t först här. Och t, t är ungefär då Och så får vi räkna det här. 5,730 Gånger logaritmen 0,348 Dividerat med logaritmen Oj Nu blev det knas här. Så logaritmen av 0,5. Sådär. Och då får jag 8725,87 år. Och här får jag tänka hur många värdesiffror vi ska ha. Eh, vi har inte så stor noggrannhet så vi kanske får avrunda till antalet hundratal år här. Så det är cirka 8700 år sedan. Så svar. Hon levde cirka 8700 år sedan. Sådär.